Välkommen! Jag heter Åsa Kronqvist och den här föreläsningen riktar sig i första hand till dig som studerar till förskollärare på Högskolan Kristianstad. Men är du någon annan som lyssnar så är du förstås varmt välkommen att vara med du också. Det är ju en av de smarta grejerna med internet, att vi kan titta in hos varandra och inspireras. Jag är IT-pedagog på Högskolan Kristianstad, men i grunden är jag förskollärare. Fast nu får jag kanske erkänna med en gång att på den tiden när jag jobbade i förskolan så hade vi inga datorer. Det mest tekniskt avancerade vi hade, det var en skrivmaskin där man kunde fälla upp locket och bända upp en liten grej och plocka ut en skrivkula. Och sen kunde man sätta i en annan kula så blev det större bokstäver. Jag tyckte att den skrivmaskinen var väldigt cool. Men vi hade alltså inga datorer, naturligtvis, för det användes inte i förskolan på den tiden. Vi hade heller inte så förfärligt gott om pengar. Så när vi ville göra saker så behövde vi alltid fundera över hur vi skulle kunna lösa det på ett smart och billigt sätt. Det var till exempel en gång när vi var på läromedelsmässa och såg några otroligt fräcka stora byggblock som vi hemskt gärna hade velat ha. Men de hade vi inte råd med. Så då åkte vi tillbaka till förskolan och sen bad vi alla föräldrar att ta med sig tomma mjölkpaket. Det luktade lite illa, men vi byggde ett väldigt fint hus tillsammans med barnen och de där mjölkpaketen. Och det är egentligen det som är min utgångspunkt i den här föreläsningen. Hur gör jag när jag vill kunna skapa tillsammans med barnen men har en väldigt begränsad budget? Och hur kommer jag igång med att lära mig det jag behöver kunna? Det jag visar i den här föreläsningen kan du lära dig själv på den här webbplatsen från Skolverket. pim.skolverket.se. Och PIM står för praktisk IT- och mediekompetens. Här hittar du 10 olika handledningar om olika användningsområden för datorn. Varje handledning är delad sedan i 3 delar, en grundläggande och så 2 som bygger vidare på den första. Det finns gott om beskrivningar i text och bild om hur man gör olika saker. På många ställen finns det också instruktionsfilmer som visar precis hur det ser ut på datorn när man gör det. En av många trevliga saker med PIM är att den bygger helt och hållet på programvaror som ska vara tillgängliga för så många som möjligt. Antingen för att det är program som man väldigt ofta har med i en standardinstallation på en verksamhetsdator, som till exempel Office-paketet, eller för att det är program som man kan ladda hem gratis. Och om du tittar i menyn till vänster så hittar du rubriken Programvaror i PIM. Där finns information om de program som används och där finns länkar till de gratisprogram som man kan ladda hem från Skolverket och använda. Och det är just några av de programmen som jag kommer att visa i den här föreläsningen. En annan webbplats från Skolverket som är väldigt bra att känna till är Multimediabyrån. Den passar bra som fördjupning och här hittar du massor av material. Under kurser, trekvarten och tema kan du lära dig mer om att använda IT och medier i förskola och skola. Här finns allt från kortkurser som tar max 45 minuter att gå igenom, det är därför de heter trekvarten, till omfattande teman med en rejäl teoretisk fördjupning av olika aspekter av IT- och mediearbete. Under rubriken reportage får du besöka en mängd förskolor och skolor runt om i Sverige och se hur de använder IT och medier med barnen. Och i arkivet finns det bilder och musik att ladda hem som får lov att användas helt fritt i förskolans och skolans verksamhet, oavsett vem ni ska visa resultatet för. Grundregeln är annars väldigt förenklat att du får lov att använda bilder du har hämtat från nätet och musik från CD-skivor du har köpt i verksamhet med barnen på förskolan eller skolan. Men om ni ska göra någonting som ni sen ska visa upp utanför er verksamhet, om ni till exempel vill göra en utställning och ställa ut på biblioteket eller om ni vill lägga material på en webbplats eller en blogg, då är det mycket strängare och krångligare regler som gäller. Så är det så att du ska göra ett projekt och inte riktigt vet från början hur du ska använda materialet, så kan det vara en väldigt smart idé att du använder material just från Multimediabyråns arkiv. Så vet du att när du sen ser hur himla bra ett projekt blev och vill visa upp det för andra, så är det bara att visa. Och dessutom finns det en massa bra grejer på arkivet tycker jag. Särskilt musiken, den ska vi titta på lite mer senare. Nu ska vi snart titta på några konkreta exempel på sånt du kan lära dig på PIM. Men först så ska vi kanske fundera lite över varför överhuvudtaget använda datorn.
Och jag som är så himla förtjust i att bygga hus av mjölkpaket, vad ska jag med en dator till? Vi ska ta och låta Lisa hjälpa oss att svara lite på den frågan. IT finns överallt runt omkring oss, även i barnens värld. Och en mängd barn är som Lisa mycket kompetenta. Att inte ta tillvara barnens kompetens och att inte låta dem utveckla den, det är ett slöseri med barnens lust att lära. Och det finns väldigt mycket man kan göra med IT och medier, även med enkla medel och begränsad budget. Och det är just sådana exempel jag ska visa er idag. Digitalkameror är något som används på många förskolor. På Multimediabyrån hittar du 2 reportage om hur man använder digitalkamera för att jobba med barnens närmiljö. På Hedinnans förskola i Malmö får barnen låna hem digitalkamera och fotografera sin familj. När de kommer tillbaka till förskolan projicerar man upp bilderna så de kan visa och berätta för alla sina kompisar på en gång. Och just det att berätta för gruppen är viktigt eftersom få av barnen har svenska som modersmål. Och man försöker hela tiden hitta sätt att stimulera olika former av berättande och prat. Att då få berätta om någonting som man är trygg med och tycker om till bilder som man själv har tagit gör det mycket lättare att våga prata. På Hills förskola i Alingsås har man en liten docka som heter Nisse. Han har en digitalkamera i ryggsäcken och Nisse får följa med barnen hem, ett barn i taget. Och så får barnen visa Nisse sin vardag och fotografera honom på sina favoritplatser och med sina favoritsaker. Tillbaka på förskolan får de berätta vad Nisse upplevde när han besökte just dem. Utrustningen som behövs är inte dyr alls. Digitalkameror som är helt okej för enklare dokumentation kan man hitta för några hundralappar uppåt. Och programvara för enklare bildredigering kan du ladda hem gratis från PIM. Om det skulle vara för förskoleändamål så skulle nog jag personligen satsa på en vatten- och stöttålig kamera. För det är ju ingen större mening med en kamera som man inte kan ha med sig ut i skogen. Dessutom så är det ju så att nu för tiden så har de flesta av oss fullt fungerande digitalkameror i fickan hela dagarna. Jag tror jag ska ta en bild med en gång, men då behöver jag ju en fotograf. Hej! Tack! Om jag idag skulle göra ett projekt i förskolan där jag ville ha tillgång till väldigt många digitalkameror för att barnen också skulle fotografera, då tror jag att jag skulle prova och fråga föräldrarna om de hade avlagda mobiltelefoner hemma. Det behöver vara sådana modeller som går att fotografera med även om man inte har SIM-kort i, som kan ta bilderna direkt på minneskortet. Kanske skulle vi ha tur och kanske skulle vi få så många mobiltelefoner att vi dessutom kunde bygga ett hus av dem. Vem vet? Men alla bilder kan man ju inte fotografera själv. Det kan till exempel vara väldigt svårt att hitta en tiger som ställer upp på vår fotomodell precis när man behöver en bild på en tiger. Som jag sa tidigare så finns det bilder att ladda hem från Multimediabyråns arkiv. Men är det just foton på tigrar jag vill ha så är det magert där. En annan bra webbplats att söka efter foton på är fotoalbumstjänsten Flickr. De har nämligen en funktion som gör att den som lägger upp sina foton där enkelt kan ange om andra personer får lov att använda bilden och på vilka villkor det får ske. Det system som används heter Creative Commons och är ett system för att ange licenser genom att kombinera 4 villkor. Då har jag gått in på flickr.com/creativecommons. Och här har vi alltså de här Creative Commons-licensierade bilderna jag pratade om. Och det här systemet Creative Commons det bygger på att man har 4 olika villkor. Det första villkoret heter Attribution och det innebär att jag måste alltid tala om vem som har tagit bilden. Och det gäller alltid för alla Creative Commons-licensierade bilder att man måste tala om vem som är fotografen. Och sen så finns det ytterligare 3 villkor. Non-commercial, alltså att jag får inte lov att använda den för att tjäna pengar på den. No Deriv,
Som betyder att jag får bara använda den så som den är, men jag får inte då förändra bilden på något vis. Och sen det fjärde villkoret, share alike, som betyder att om jag använder den här bilden och gör någonting av den, så måste jag sen också dela med mig av det jag har gjort på samma villkor. Och som du ser så kan man sen kombinera villkoren på olika vis som fotograf. Så här har vi till exempel bilder där fotografen har sagt att ja, du får använda min bild, men bara om du anger mitt namn, om du inte tjänar pengar och om du använder bilden precis så som den är i mitt original. Du får inte förändra min bild på något vis. Men jag vill kunna göra allt, så jag går upp till första avdelningen här där det bara är attribution som gäller. Det vill säga alla bilder jag hittar här under får jag använda precis hur jag vill, bara jag talar om vem som är fotografen och att den är Creative Commons licensierad. Och här finns det 31 miljoner bilder idag. Så att det verkar ju lite lovande. Jag pickar på See More. Och så tar jag och provar att söka efter en tiger då. Man kan söka efter precis vad man vill. Och det man får träffa på, det är ju helt enkelt de ord som fotografen själv har skrivit in. Så det går alldeles utmärkt att söka på svenska. Men man har ju större chans att hitta någonting när man söker på engelska. Tiger är en ovanligt smart lösning av mig att söka på, eftersom det heter samma på svenska och engelska. Jag är inte så dum inte. Jag söker. Och här ploppar det upp en massa tigrar, och om jag scrollar ner en bit så ser jag att jag har fått totalt 30 000 resultat. Och sen kan det vara lite olika. Här är någon slags bild av en tiger. Här har vi tigerliljor. Men jag såg en tiger här uppe som är precis den tiger jag vill ha. Jag klickar på den. Så får jag upp den tigern på sin sida. Och sen under Actions så klickar jag att jag vill se den i alla tillgängliga storlekar. Det är nämligen lite olika vilka storlekar de finns i. Och om jag vill kunna använda den till exempel i en PowerPoint-presentation eller till andra grejer på datorn, så är det ofta lagom att ta det som heter stor storlek, alltså large. Och den är redan förvald när jag går in här, och här ser jag min maffiga tiger. Här uppe ser jag att den är fotograferad av Keith Roper. Och det får jag komma ihåg, för det ska jag ju kunna tala om sen. Så jag tar och högerklickar på tigern och så väljer jag spara bild som. Och sen så tar jag och letar upp mitt bildbibliotek. Och titta, där ligger redan fotot från mobilkameran. Och så tar jag och skriver ett namn så jag kommer ihåg vad det här är. Jag skriver tiger Keith Roper, så kommer jag ihåg att det var hans tiger. Och så sparar jag den bilden. Och så har jag skaffat mig en tiger. Då har jag tagit och plockat fram programmet Fotofiltre, som du alltså kan ladda hem gratis från Skolverket. Så ska vi se vad vi kan hitta på med en åsa och en tiger. Jag tar och börjar med att öppna bilderna. Här har vi mig. Och först ska jag ta och visa lite andra grejer som jag kan göra i Fotofiltre. En väldigt användbar sak är att jag kan krympa bilder. Och nu ser ju den här bilden ganska liten och fin ut egentligen. Men det är bara för att den är nedzoomad just nu. Så om jag tar och väljer att visa den i full skala, så ser man bara ett par jättelika gula tänder. Ja, det var inte så trevligt. Så jag tar och krymper den en bit, för det kan också vara bra att krympa en bild om jag vill kunna använda den på andra ställen. Till exempel ladda upp den på en blogg eller något sånt. Så då går jag in under bild och bildstorlek. Och sen så kan jag välja vilken storlek jag vill ha. Jag tror att det räcker gott och väl med 1000 pixlar spread här. Hade det varit i en blogg så hade jag gått ner på 500 eller 600 pixlar förmodligen. Och så klickar jag OK. Och nu är den nedkrympt. Och nu ser du att den är fortfarande i 100% storlek. Men nu är jag inte större än så här. Jag tycker det känns lite skönare. Jag gillar att vara liten. Det finns också ett antal verktyg här uppe. Och det som kommer att synas mest på den här bilden, det är om vi ökar kontrasten lite grann. För då ser du att du får den svärtan i bakgrunden som egentligen borde vara där. Och här finns också verktyg för att öka ljuset. Och för att öka eller minska färgmättnaden. För att göra bilden svartvit eller gråskalig. Och för att göra den i sepafärg som ett gammalt fotografi på det här viset. Jag ångrar det igen, för jag vill inte se ut som ett gammalt fotografi. Men vi skulle leka med tigen. Så då tar jag och går ut här i kanten. Och så hämtar jag ett verktyg som heter polygon. Och så tar jag och klickar runt mig själv. Det är precis som en sån här prick-till-prick-bild. Där man bara klickar och klickar och klickar. Det hade varit lättare om man kunde följa små siffror. Men det kan jag inte, utan jag får försöka följa mig själv gott, så gott det går. Så jag klickar runt hela mig. Klick.
och klick och klick och klick. Och jag klickar och jag klickar och jag klickar och jag klickar och jag klickar. Och när jag kommer till slutet så klickar jag där jag började. Och då ser jag att jag får en sån här vandrande myrstig runt mig. Vilket betyder att jag är markerad. Och sen så kan jag gå in under redigera och kopiera. Och sen så tar jag och öppnar tygen också. Jag öppnar tygen. Och så går jag in under redigera och väljer klistra in. Och nu blir mitt liv mycket mer spännande. För nu blir jag nästan på slickad på håret av en tiger. Åh, vad kul! Det här kan man göra i programmet Fotofiltre och man kan även göra en hel massa andra saker. Men de lär du dig på PIM och på Multimediabyrån. Så lycka till med din bildbehandling. Att spela in och redigera ljud är också användbart i många sammanhang. Man kan göra sagor, dokumentera, hitta på ljudgåtor och mycket annat. På pedagogbloggen.wordpress.com hittar ni många bra exempel på ljudprojekt i förskolan. Lyssna till exempel på denna underbara tolkning av en väderleksrapport. Och välkomna till väderrapporten. Över hela landet ska det bli mulet. Och nu går vi till Lotta Karlsson. Som ska berätta om vädret i Tyskland. Hallå! Här är vi i Tyskland. Här är det sol alla dagar. Men imorgon blåser det upp till storm. Över till Happy Chapman. Då ska vi berätta om Tyskland. Hur det är i de västra delarna. Det går att komma igång med ljud med enkel och billig utrustning. Programmet Audacity som jag snart ska visa kan du ladda hem gratis från PIM. Och där får du även lära dig precis hur det fungerar. Och om du inte vill vara bunden vid datorn så kan du till exempel använda en digital ljudinspelare. Är du student på Högskolan Kristianstad kan du låna en i biblioteket för om du vill göra ett ljudprojekt på din VFU. Lånetiden är 2 veckor. Men precis som med bilder så kan det ju vara svårt att fixa allt själv. På Multimediabyrån finns ett arkiv med musik komponerad av byråns egen hovkompositör Carl Malbert. Där går det ofta fint att hitta något passande. När jag nu står här och fryser i en inspelningsstudio i januari så kan det ju passa bra att värma sig lite grann med lite musik från Multimediabyrån. Så jag går in på Multimediabyrån arkiv och så väljer jag musik. Och här ser vi en fin bild på Kalle som är den som har skrivit all musiken. Och sen går jag in under jorden runt. Och här hittar jag Kalles tolkningar av hur det låter på olika ställen i världen. Och jag tar och laddar hem en liten låt som heter Spanien. Och det gör jag helt enkelt genom att högerklicka på MP3-länken här. Och så väljer jag spara länk som. Och så tar jag och letar upp mitt musikbibliotek på datorn och klickar på spara. Så sparas den hem till min dator. Sådär ja, då var det klart och då skulle jag kanske kunna göra någonting här om min längtan efter värme. Så nu tar jag och öppnar programmet Audacity. Som alltså är ytterligare ett av de program som du kan ladda hem gratis från PIM. Och i Audacity så tar jag först och väljer att jag vill spela in lite prat. Så jag klickar på inspelningsknappen. Du ser det precis som knapparna på en bandspelare. Så här års är det lite kallt och trist. Men om jag blundar och sätter på musik, då kan jag drömma mig bort. Då är jag i Barcelona och kanske kommer en flamingo och dansa för mig. Och så tar jag och stoppar det. Och nu kan jag om jag vill spola tillbaka här och så kan jag lyssna på min inspelning genom att klicka här på play-knappen. Så här års är det lite kallt och tryck. Och tar och stoppar igen. Men det här blir bättre ifall jag har lite musik också. Så jag tar och väljer projekt och importera ljudfil. Och sen så får jag ta och leta upp Spanien som jag nyss tog och laddade hem. Och då ser du att den lägger sig som ett väldigt långt ljudstycke här under. Den är lite för lång så jag tar nog bara chansar på att klippa av den en bit. Jag klickar och markerar och sen så tar jag och
väljer att jag vill klippa bort lite. Där har vi en sax. Det går nog att klippa med den. Så, klipper vi bort lite. Och sen så kan jag sortera det här så att jag matchar in musiken så den passar till mitt prat. Och då får jag byta verktyg här uppe. Nu hade jag markeringsverktyget och nu tar jag det här flytta i sidledverktyget. Time shift heter det. Och så tar jag och flyttar musiken en bit. Ungefär där. Och sen så får jag nog förstora upp lite så jag ser vad jag gör. Nu ska vi se. Så. Där ungefär ska det börja komma in musik. Men jag vill inte att musiken ska dra på liksom med full effekt på en gång. Utan jag vill även justera lite i volymen på musiken. Och det gör jag med detta verktyg som heter Envelope. Så jag klickar på det. Och när jag har klickat på det så kan jag klicka in sådana här redigeringspunkter i musiken. Och då kan jag tona musiken in. Och jag kan tona den lite ut. Det behöver inte vara så mycket musik när jag pratar där. Och sen så kan jag tona in så det kommer mer musik på slutet. Så, då ska vi ta och lyssna hur det här låter. Så här års är det lite kallt och trist. Men om jag blundar och sätter på musik, då kan jag drömma mig bort. Då är jag i Barcelona och kanske kommer en flamingo och dansa för mig. Ja, det blev väl jättebra. Och man kan kombinera många ljudspår på det här viset och bygga upp hela berättelser med ljud och musik och ljudeffekter. Det är ett väldigt roligt pyssel och pussel när man väl kommer igång med det. Lycka till med ditt musikpysslande! Sen finns det många olika sätt att pussla samman bilder och ljud till en berättelse. Du hittar exempel både på Multimediabyrån och PIM. Och ett annat sätt att berätta med bild och ljud är att spela in med video. Det allra enklaste sättet jag känner till att spela in videofilm idag är att spela in med webbkamera direkt till YouTube. Att filmen hamnar på YouTube är ingenting att bekymra sig över, för det går att markera den som privat ifall man inte vill att den ska komma upp i sökningar. Men ibland går det också att spela in direkt till datorn väldigt enkelt. Och på just den här datorn med Windows 7 har jag laddat hem ett gratisprogram som heter Windows Live Movie Maker. Så nu ska jag vara lite meta och göra en film här i filmen. Ja, här har jag alltså programmet Windows Live Movie Maker som du kan ladda hem från Microsofts webbsida gratis. Och det kan se lite olika ut på olika datorer, men så här ser det ut i Windows 7. Och nu ska jag äntligen få användning för mina tålmodiga små skådespelare som har suttit här och väntat hela tiden. Nu ska ni få med. Ja, får vi vara med? Ja! De blev jätteglada. Hej, vad glada vi är! Och förutom mina små skådespelare, där får de sitta, så ska jag använda den här webbkameran. Och en webbkamera är helt enkelt en pytteliten filmkamera som man kopplar in till datorn med en USB-sladd. Jag ska inte dra ur sladden nu, men du vet förhoppningsvis hur en USB-kontakt ser ut. Ah, jag kan visa på den här istället. Sån kontakt är det som man ska koppla in i datorn. Så, jag har kopplat in min webbkamera här. Och sen så får jag bara ställa den så att den kommer lite lagom högt. Får vi se. Det är inte så lätt det här. Man skulle behöva en kameraman eller ett stativ eller något. Men nu tror jag inte att jag kan trolla fram en assistent längre. Så, nu står det. Och sen i Windows Live Movie Maker så tar jag helt enkelt och klickar på knappen webbkameravideo. Och då ska vi se. Då ser jag min skådespelare här i rutan. Där ser han bra ut. Och den andra ska komma där. Och när jag har tränat lite på vilka positioner jag ska använda, skulle vilja ha den lite längre ner. Så. När jag har tränat in lite positioner att använda så är det bara att klicka på spela in-knappen. Och nu spelar jag in film i denna filmen. Hallå kompis! Hej på dig! Vet du varför det inte finns några mammutar längre? Nö, varför finns det inga mammutar längre? Det är för att det aldrig fanns några papputar. Så kan man hålla på och spela in sagor. Man kan till och med spela in vad som händer i ett rum med en sån här kamera. Men i det här fallet så spelar jag alltså in väldigt nära kameran. Och när jag är klar så tar jag och stoppar. Och sen så får jag spara min lilla film.
Det är nog smart att döpa den, annars så autodöper den sig till någonting med samma namn som dagens datum. Och det kan den få heta för den delen. Jag bara sparar här. Så sparas den i mitt filmbibliotek på datorn. Och sen så får jag upp den så att jag kan redigera den ifall jag vill. Och det jag till exempel skulle kunna göra här, det är att lägga på för- och eftertexter. Lägga på olika typer av effekter och så vidare. Och sen så skulle jag även, som du ser här, kunna välja att skicka den direkt till exempelvis Facebook eller YouTube. Eller till en Windows Live Group eller till Flickr. Eller så kan jag helt enkelt här välja att spara den som en färdig film på datorn. Och då kan jag spara den för, i format för att bränna på DVD, i format för att visa på HD och så vidare. Så det finns alltså massor av roliga möjligheter i Windows Live Movie Maker. Men det allra roligaste tycker jag, det är att man helt enkelt så snabbt och utan förberedelser kan spela in en liten filmsnutt tillsammans med barnen. Okej, det här var bara några korta exempel. Och som sagt, vill du lära dig att göra det som jag har visat nu, så titta på PIM. Och kom ihåg att även ta en titt på Multimediabyrån. Men allt jag har visat har varit program som man laddar ner och installerar på datorn. Och det kan ju hända att man inte riktigt har möjlighet att installera program på datorn ibland. Då finns det också en massa olika online-tjänster som kan vara roliga och användbara i förskolan. På Drivbänken, som är en webbplats av Elisabeth Jagell och Anna-Lena Ekstrand på Växthusets förskola och skola, hittar du massor av länkar till tjänster som fungerar och använder tillsammans med yngre barn. Och så ska jag ta och tipsa dig om två olika webbplatser som jag har gjort som du kan ha nytta av under din utbildning. Den första handlar om att presentera material online. Du kan använda det på VFU med barn, men du kan också använda det om du ska redovisa och presentera olika arbeten under din studietid. Och den andra webbplatsen heter Samarbete online. Och jag föreslår att du speciellt tar en titt på det avsnitt som handlar om Google Dokument. Så får du se ett väldigt praktiskt sätt att samarbeta om text. Till exempel om du ska skriva ett arbete ihop med en kurskamrat. Som avslutning vill jag tipsa om en webbplats av Ann-Charlotte Kehler som berättar om en helt annan aspekt av IT i förskolan. Geocaching är en slags modern orientering där man letar efter gömda burkar med hjälp av GPS. Och precis var burkarna finns gömda, det börjar man med att liksom forska fram på datorn innan man ger sig ut och letar. Så nu tar vi och följer med geocaching-teamet We Will Rock You och har IT ute en stund. Rock you! Men, vad finns det inne i den där? Har jag papper och penna? Öppna den. Det är penna och en lite papper. Håll det upp först. Det är bara så kort. Ska jag rita? Ska jag skriva? Nej, men jag... Men, Emelin, du får hålla det. Ja, visst, det här är... Jag vet inte, den här busan med mig. Den här busan med mig. Sköta. Den busan är mig. Håll den så. Busar de? Eller vem busar? Den här kompassen busar med mig. Den står det 26.